kanske lite mer europeiska förhållanden och jämfört med en fly som. Vad var tanken med detta, Daniel? Ja, alltså vi ville ju att båda våra, egentligen så tänkte vi, det här var den första brädan som vi tänkte göra, en liksom allround wave som funkar överallt då. Och vi tyckte att quad är ändå det som ger de mest allrounda egenskaperna. Så att flybrädan kom till, det var med att den var så bra sen så vi satte den i produktion också. Men så båda är väldigt allround, men den här är ju liksom gjort speciellt för att leverera när det är liksom de sorts vågor som vi har. Till och med de bästa dagarna så är det trots allt inte liksom ett schysst groundswell som kommer in rullande, utan det är vindvågor liksom, fast kanske möjligen stora och fina, men trots allt vindvågor. Och det är skillnad liksom. Så den här är lite bredare, den har en helt annan sorts rocker. Den är inte jättesnabb i rocken, men den planar också oerhört tidigt, men den har en del rocker också. Men framförallt så bär den här brädan lite bättre på mitten än vad Fly gör. Fly liksom böjer upp lite snabbare. Så att det gör dels att den blir lite mer förlåtande att köra, lite lättare att komma igång med. Den bär större segel för sin storlek så att säga. Den håller, om man behöver dra ut sin sväng i vågen lite och liksom luta sig lite framåt och hänga lite på brädan, så hjälper bredden och även outlinens form och den här liksom lite rakare rocken här i mitten av brädan till att göra det. Och faktiskt så hjälper det också när man kör riktigt små segel, riktigt mycket vind och ändå vill köra radikalt, för att då liksom får man så jävla mycket drag i seglet ofta så det pressar ner brädan liksom. Och då om inte brädan liksom orkar hålla uppe det, då blir det nästan en för tight sväng, blir instabilt liksom. Så den är väldigt stabil och skön med små segel med. Så för segling här hemma så är det den här som jag tycker levererar absolut bredast. Och för är du riktigt duktig så kommer du kunna segla den riktigt bra liksom, även i dåliga förhållanden. Och är du lite mer som kanske inte har vågrid så mycket, så kommer du göra vågrinningen väldigt enkel. Två storlekar, 75 och 85. Ja, precis. Ja. Så det är ju, det kanske kommer en mindre, men jag väger ju 70 kilo, kanske ibland till och med lite under. Och jag kör 75-man med 3,7 helt utan problem. Upp till 5,3 kanske, inte jättemycket större än det. Om jag är riktigt tung då och vill ha en större än 85-a? Ja, än så länge så kanske man går på freestyle wave, men 85-an bär ändå rätt bra. Vi har 100 kilos killar som kör på 85-an liksom. De tycker att den funkar. Vi har ändrat lite på fenbestyckningen, så vi har gått på lite större fenor på den och det hjälper väldigt mycket. Så alla simmerbrädorna är faktiskt väldigt bra på att bära stora seglare. Jag kan inte säga exakt varför, men de är det. De liksom, en del brädor, när man lastar på stora seglare så på något sätt så fastnar de i vattnet, men de här...